Nu ska vi kliva 30 meter ner under marken. Till en av Sveriges mest hemliga platser under kalla kriget. Vi upptäcker militärhelikoptrar, testar att sitta i ett jetflygplan och står öga mot öga med ett JAS 39 Gripen. Idag ska vi besöka ett av de bästa museer jag någonsin varit på. För det här är inte ett vanligt museum. Det här är en bergshangar. Välkomna till Aeroseum, ett av Sveriges mest unika museer. Det här är The Wilderness Family's YouTube-channel. Vi är alltså på väg in i det som en gång kallades Nya berget. En bergshangar så hemlig att den inte fanns med på några kartor. Under kalla kriget låg den gömd djupt nere i berget och byggdes på 50-talet som en del av Göta flygflottilj, F9, för att skydda svenska jaktflygplan mot kärnvapenattacker. F9 huserade här mellan 1940 och 1969. Och först i början av 2000-talet togs hemligstämpeln bort. Här i det 22 000 kvadratmeter stora bergrummet stod stridsflygplan redo att lyfta, dygnet runt. Idag står svensk militärhistoria uppradad här som taget ur en James Bond-film. Och både barn och vuxna kan komma nära flygets historia. Och till skillnad från många andra museer, här får man faktiskt röra vid saker. Sverige har en lång tradition av att bygga egna stridsflygplan. Och det är Saab som står bakom dem allihop. Här på Aeroseum finns en nästintill komplett samling av alla Saabs jetdrivna militära flygplan. Från 50-talet fram till idag. Vi börjar här. Saab 29 Tunnan. Kanske det knubbigaste stridsflygplanet du någonsin sett. Men också ett av de snabbaste på sin tid. Det här var Sveriges första jetflygplan i stor skala och den satte till och med hastighetsrekord. Det här kanske ser ut som något från en rymdfilm. Men Saab Draken var Sveriges första överljudsflygplan. Och ja, vi fick till och med sätta oss i cockpit. Vi testar att sitta i flygplanet här. Wow! Sitter du ett riktigt stridsflygplan här? Det satt mig bra. Wow! Ja, då drar jag nu. Sen kom Viggen. Det här var Sveriges första stridsflygplan som kunde attackera, spana och slåss. Och tack vare sina små vingar längst fram kunde det starta på korta vägar. Nästan var som helst. Det vet jag inte. Hela vägen till andra sidan ser det ut som. Va? Wow! Ska vi komma tillbaka? Och nu, Sveriges nuvarande stolthet, JAS 39 Gripen. Ett litet men extremt avancerat flygplan, byggt för att kunna göra allt. Just det här flygplanet bär på svensk försvarshistoria. JAS 39 Gripen, prototyp nummer 2. Med sin mörkare färgsättning sticker den ut från de moderna Gripenplanen. Detta är inte vilket stridsflygplan som helst. Det är ett testplan som var en avgörande del i utvecklingen av Gripenprogrammet under 90-talet. Det användes inte i strid, men det bar ansvaret för att bevisa att ett helt nytt svenskt flygsystem kunde fungera. Ett plan som både kunde jaga i luften, attackera på marken och spana från hög höjd. Det är faktiskt därifrån namnet JAS kommer. Jakt, attack, spaning. Nej, men betyder väl att den hade en sån multiroll. Gripen nummer 2 klarade sig genom testprogrammet till skillnad från prototyp nummer 1 som kraschade under en uppvisning på Långholmen 1989. Aktuellt för redaktionen hade ett team på plats och tog de här dramatiska bilderna. Just därför är detta exemplar extra unikt. Det representerar början på det som skulle bli Sveriges mest framgångsrika exportflygplan någonsin. Bakom planet står Saab i Linköping. Och Gripen är än idag navet i det svenska flygvapnet, men också i andra länders flygflottor, som bland annat Sydafrikas, Tjeckiens och Ungerns. Att få stå så nära ett av de allra första Gripenplanen någonsin är något man inte glömmer. Är det en massa helikoptrar där borta? Ska vi kolla på det? Mitt bland alla jetplan står något helt annat, men minst lika imponerande. Helikoptrarna. Kolla Leo, vilken helikopter. Oj, oj.
Och just den här, helikopter 4, spelade en verkligt avgörande roll under en av de största katastroferna i modern tid. Estonia-katastrofen 1994. När passagerarfärjan förliste i Östersjön den 28 september 94 ryckte totalt 26 helikoptrar från 5 länder ut. Enligt Riksarkivet deltog 14 helikoptrar från Sverige, däribland dessa 2, U69 och U72. Och var 2 av de som deltog i räddningsinsatsen men utan bekräftade räddningar. Vill du gå in i den? Tänk att jag står här i samma maskin som var med den fruktansvärda och iskalla natten. Helikopter 9, en smidig tysktillverkad helikopter som användes av svenska armén för spaning, transport och eldledning. Den var snabb, pålitlig och kunde till och med beväpnas vid behov. Det här är helikopter 10, eller Superpuma som den också kallas. Från början användes det för sjö- och flygräddning, men med tiden fick det andra uppgifter, främst inom trupptransport och sjuktransport. Wow! Det var en stor helikopter. Pratar han? Är det en polishelikopter? Bell 47G 5A var en av de tidigaste helikoptrarna som användes av den svenska polisen. Med sin tydliga bubbelcockpit och enkla konstruktion blev den snabbt en ikon på himlen under 60- och 70-talet. Och det bästa av allt, vissa helikoptrar fick man faktiskt sitta i. Leo kastade sig in med nyfikenhet och kom ut som en liten pilot med stora drömmar. ROCM handlar inte bara om flyg och helikoptrar. Här finns också en utställning om Sveriges underrättelsearbete från optisk luftbevakning och kalla krigets spionage till människans resa ut i rymden. Inne i en av bergets mörkaste gångar visas en fotoutställning. Svartvita bilder som dokumenterar hela byggprocessen. Man ser när berget sprängdes ut, hur väggarna förstärktes och när Sveriges kung invigde anläggningen. Det blir en påminnelse om vilket enormt arbete som låg bakom det här gömda bergrummet, som i årtionden inte ens fanns på kartan. Vad sa du? Ja, de har hittat en murhink med lite öl och grejer. Så det här är ju så coolt. Det där fanns inte bra. Det kanske det är. Ja, det är väl säkert avstängt någonstans. Det här måste vi kunna använda för krigare. Alltså, om de inte förvarar flyg här. Det går det säkert. Här, mitt i utställningen, står imponerande modeller av både historiska och moderna flygplan. Uppställda i kronologisk ordning som visar flygets utveckling genom tiderna. Leo fick också testa den riktiga utbärgarliften, precis som räddningspersonalen använder vid sjöräddning. Han var modig till en början, men när korgen väl började lyfta tog rädslan över. Ska du komma ner nu? Det är lite läskigt. Väl nere på marken pustade han ut och var ändå lite stolt över att han vågat prova. ROCM var verkligen mer än vi väntat oss. Ett riktigt äventyr mitt i berget. Vi kan varmt rekommendera ett besök, särskilt om det är barn som älskar att trycka på knappar, sitta i cockpit eller bara vill springa i gångar under jord. Glöm inte att gilla och prenumerera för fler familjeäventyr, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det gött! Ska vi inte gå hem? Var det alldeles för kul här? Ja. Du vill åka rutschkanan en gång till? Ja. Men nu har vi gått hela vägen upp, så nu får vi gå hem. Jo. Får vi åka tillbaka hit en annan dag?